Den här första butiken är ju vårt pilotprojekt. Men efter det så är vår intention att vi ska ha en modell ganska färdigutvecklad och prövad som sen kan sprida sig till många platser. Det finns massor med affärsmöjligheter eller miljömöjligheter att ta vara på matsvinn idag. Allt ifrån att sälja den i butik till att laga till den till att sälja den i en sån här social supermarket. Och jag tror det handlar om att folk börjar tänka i nya banor. Och jag tror att tiden är mogen för att man gör det nu. Jag tror på för 10 år sedan då kanske inte man tänkte på det här viset, men med isar som smälter och de miljöhot vi står inför så tror jag att alla har en helt annan vilja att ta till sig budskapet att inte kasta mat.